Hej! Har du svårt att hitta lämplig kurslitteratur till dina studenter som de kan använda på ett enkelt sätt? Vad du får lov att sprida och på vilket sätt du kan dela med dig av undervisningsmaterial, det styrs av upphovsrätten. I den här filmen berättar vi om vilka avtal och licenser du kan stödja dig på och hur du och dina studenter kan få tillgång till kurslitteratur på ett enkelt och bra sätt. Jag heter Elisabeth Näverå och arbetar som bibliotekarie på Högskolan Västbibliotek bibliotek i Trollhättan. Och jag heter Ingalill Nilsson och arbetar på Karlstads universitetsbibliotek. Om du skapar ett verk har du ensam rätt att bestämma över hur det verket får användas. Det som skyddas av upphovsrätten är bland annat litterära verk, bilder, fotografier, musik men också datorprogram och översättningar. Upphovsrätten uppkommer automatiskt. Det behövs ingen registrering. Upphovsrätten gäller från det att verket skapats till 70 år efter upphovsmannens död. Upphovsrätten innehåller två sorters rättigheter. Den ideella rätten, som innebär att upphovspersonen alltid har rätt att bli omnämnd när verket används. Det är därför viktigt att citera och referera korrekt. Den ekonomiska rätten handlar om hur verket får spridas eller tillgängliggöras. Den ekonomiska rätten kan säljas eller överlåtas till exempelvis ett bokförlag. Det finns självklart olika behov i samhället att använda andras verk. Därför finns det i den svenska lagstiftningen vissa undantag. Man får till exempel lov att kopiera en mindre del av ett verk för privat bruk. En mindre del är cirka en tredjedel av ett verk. I svensk lagstiftning finns det också möjlighet att sluta avtal med olika upphovsrättsorganisationer som representerar upphovsrättsinnehavarna. Det så kallade högskoleavtalet eller bonusavtalet är en sån avtalslicens som gör det möjligt att använda andras material utan att söka tillstånd hos var och en upphovsrättsinnehavare. Man får också lov att citera andras verk så länge det görs på ett korrekt sätt och i den omfattning som motiveras av ändamålet. Bonusavtalet är viktigt för användning av tryckt litteratur. 2014 gjordes omfattande förändringar som innebär att man får lov till digital hantering av texter i undervisningen. Lärare och studenter på lärosätet får lov att kopiera eller skanna och sedan spara eller sprida det, både i tryckt och digital form. Det kan vara lokalt på egen dator, på slutet nätverk dit endast lärosätets personal och studenter har access, på USB etc. Man kan även använda kopierat material i presentationer, till exempel Powerpoint. Det är viktigt att komma ihåg att det bara är lärosätets studenter och personal som omfattas av avtalet. Det är praktiskt både för campus och distansstudenter om litteraturen finns tillgänglig via lärplattformen. Det finns en begränsning i hur mycket material man får lov att kopiera och sprida. 15 15 regeln innebär att du får kopiera högst 15 av en text där förlagen är analog och inte mer än 15 sidor. Möjligtvis några få sidor till. För digital kopiering gäller 15 av 4 sidor Man får kopiera ett exemplar till varje student per termin. Det finns också en kompletteringsregel som reglerar när avtalet är tillämpbart. Du kan läsa mer om bonusavtalet på bibliotekets hemsida. Hur ska man då enklast göra för att alla studenter ska få tillgång till kurslitteraturen? När kan man kopiera med stöd av bonusavtalet? Och vad finns det för andra alternativ? Biblioteket har ju en mängd e-resurser. Ja, det finns flera saker som avgör hur du kan hantera litteraturen. Om den finns tryckt eller digitalt. Om det är obligatorisk litteratur där studenterna behöver läsa hela boken och förväntas köpa den. Omfånget, hur många sidor rör det sig om. Litteraturen som du vill använda i din kurs kan vara av olika slag. Rapporter, läromedel, vetenskapliga artiklar, avhandlingar eller annat. Det är bra att använda fria resurser, sådant som finns via forskningsportaler eller sådant som är publicerat i open access-tidskrifter. Den litteraturen kan även användas i MOOC-kurser och studenterna har fortsatt tillgång också när de har avslutat sina studier. Bibliotekets elektroniska material, e-tidskrifter eller e-böcker, är en viktig resurs, framförallt för distansstudenter. Biblioteket har köpt licenser för användning inom campus och det är det licensvillkoren som gäller före bonusavtalets villkor. Det går att förenkla administrationen kring kurslitteratur när det gäller artiklar eller kapitel ur böcker. För studenterna är det bra om litteraturen är tillgänglig via lärplattformen istället för i tryckta kurskompendier. Både campus och distansstudenter får dock tillgång till materialet. När det gäller bibliotekets e-tidskrifter har du oftast möjlighet att ladda ner artiklar till lärplattformen. Ett fåtal förlag kan ha upphovsrättsliga begränsningar vad gäller nedladdning men länkning är alltid tillåtet. Vänd dig till biblioteket om du har frågor kring hur du länkar till våra resurser. Bonusavtalets villkor tillåter också att man skannar tryckta texter och lägger ut en pdf i lärplattformen. En annan möjlighet som kan bidra till att studenterna lär sig söka informationsresurser är att helt enkelt referera till artikeln. Sammanfattningsvis kan man säga att det är bra att välja fria resurser eller litteratur som finns digitalt på biblioteket. Länka eller referera och undvik tryckta kompendier. När materialet bara finns i tryckt form kan man med stöd av bonusavtalet få lov att kopiera, skanna och sprida material till sina studenter. Om det inte finns vare sig fria resurser eller digitalt material och det är för många sidor för att kunna omfattas av bonusavtalet så är det enda alternativet att söka tillstånd. Vi hoppas att du har fått användning av våra tips. Och om du har frågor om litteratur och upphovsrätt så är du välkommen att ställa dem till oss. Vi ses i biblioteket.